Michelin, a better way forward. Trevligt att du tar dig tid att komma förbi. Välkommen till Michelins forskningscenter. Följ med mig. Jag lovade att informera dig när projektet var klart. Och ja, nu är det klart. Jag är säker på att du kommer hålla med om att vi har lyckats nå de mål som du satte upp för oss. Låt mig presentera nästa generation Michelin X-Ice-däck. Ett verkligt steg framåt i tekniken för vinterdäck. Jag älskar den här delen. Det nya Michelin X-Ice-däcket flyttar gränserna för kontroll och köregenskaper oavsett vilken vinterväg du kör på. Is, snö, slask, våta eller torra vägar. Vi kompromissar inte med säkerheten. Nu ska vi se på själva kärnan av det här däckets prestanda, de tekniska utvecklingarna. Den viktigaste förbättringen är de helt nyutvecklade, optimerade mönsterklackarna. Vi har ersatt några av sajpningarna med så kallade mikropumpar som gör mönsterklackarna mer effektiva på is. Genom att de evakuerar vattnet från vägbanan säkerställs kontakten mellan däcket och vägen. Dessutom, genom att strategiskt byta ut vissa av sajpningarna mot dessa mikropumpar förstärks också mönsterklackarna, vilket förbättrar stabiliteten på alla typer av kalla underlag. En bild säger mer än 1000 ord. Förbättringarna i grepp är anmärkningsvärda. Start och inbromsning är exakt och felfri. De Z-formade sajpningarna optimerar köregenskaperna och styr precisionen. Vi har naturligtvis inte glömt greppet på snö, där både kugghjulseffekten i mönsterbotten och det skopformade mönstret i skuldran bidrar till utomordentlig framkomlighet i djup snö. Tack vare bryggorna mellan mönsterklackarna ökar stabiliteten även på torra vägar, vilket ger överlägsna köregenskaper och ökad körglädje. Har vi lyckats övertyga dig? Nu är du redo att njuta av skön vinterkörning. Michelin, a better way forward. Michelin, a better way forward.